Han drog av. Ser den. Där var han. Vi fick inte på film när han smällde. Det är topp 10 saddest moments så att vi inte fick det. Där är han. Hönus. Vi ska spela lite Minecraft. Vi ska... Det var min idé. Jag har precis kommit på med en ny sport. Den heter Reflex Golf. Oh. Jävlar! Där ser man den. Där var en typ. Oh. Jag har fått var. Fäll bara över den. Öken ser hur flaskan krymper. Wow. Här är vår nya skateboard. Spela lite Roblox. Wow, vad stampade jag nyss i öron. Gröna figurer i stegrur. Angry Birds back in town. $3 million. Bästa suspension. Oh. Ja, den här cykeln är fan done for. Kolla här.